bråttom som jag har idag. Ja, det är så hemskt förtjänande. Är det bråttom? Ja. Ja, det påminner mig om en sak. När Bent Sund kom för sent och polismästaren sa Sund, så det var tid klockan 8. Jaha, det kan jag hämta, sa Sund. Jävla roligt. Han sa inte det kan det hända. Han sa, ja, så vad var det som hände då? Sa han det? Vad var det som hände då? Ingenting. Nej, ja, det blir lite roligt det med. Och han lägger ut. Ni vet revit, den är som känt. Ett mycket känsligt instrument. Det gäller att en ton slår av som träffar mitt i pricken min satt. Vi bryr oss inte om vad de i Stockholm ger idag. För det är här i Kinn och i Borås vi skojsa ha. Om Oskars operett är trött och sliten, låt den var. För det är här i Mark och i Borås vi skojsa ha. Den göteborgska vitsen, den kommet har i kläm. Strunt är för det, ju här vi har vårt hem. Vi har ej manifest, vi har mani och vi har fest. Och det är här ni skrattar bäst. Ni ska ej ut i buss och bil, behöva åka 100 mil. För att en afton få det glatt hos oss ni får ett billigt skratt. Om storan dräper till med Hoa Ida är det bra. För det är här i Kinn och i Borås vi skoj ska ha. Och Hagges politik, vad råser det för vitt idag? Nej, det är här i Mark och i Borås vi skoj ska ha. På Fredriksdal kan Poppe snå runt i piruett. Hans kruppsprång har i många repriser nu i sett. Och Volter skälla kan på kapital och kung och präst. Men det är här ni skrattar bäst. Jaha du, det är typiskt fruntimmer. Hon har inte kommit än och ändå är vi en hel timme försenat. De är precis som SJ. Ja, men vet du vad de har säga tidtabeller till? Nej. Jo, det är bara för att de ska veta hur mycket försenat de är. Nej, vi bestämde ju att vi skulle träffas här i pengalösa hörnet. Ja, men det finns ju ett pengalöst hörn i Sverige, jag med. Jaha du, men inte så bubbla pengalöst som här i Borås. Nej, jag har hållit mig vaken hela natten. Du har inte glömt att köpa ballbyxor. Du har inte glömt att köpa albul. Du har inte glömt att be Palm och vattna blommorna. Du har inte glömt att ge honom en nyckel. Du har köpt en liten väska. Det är väl den enda hon menar. Jaha, jo, men någon nyckel har han inte fått. Har du inte det? Nej, den ligger i min vänstra skrivbordslada nere på kriminalen. Den ligger ovanpå mitt pass. Mitt pass? Jag har ju glömt mitt pass. Jag kom ju fan inte till Mallorca utan pass. Nu får han ta en skäng ner över kriminalen i alla fall. Var är hon? Det är Helge, det sömsadrappet. Ja, så! Du har ju kommit. Alltså, det är du, Hedvig lilla. Ja. Ja. Se till och rör på benan nu så vi hinner hem och packa det sista. Ja, det är bara det, förstår du, att jag var tvungen att ta en liten skäng ner över kriminalen. Ja, det är några tekniska saker jag ska rea utåt. Och så sa han hämta sitt pass. Har han glömt sitt pass? Det ligger i vänstra skrivbordslöda. Håll käft, han är alldeles riktigt. Om 5 timmar går planet från Landvetter. Gud nåde dig om inte vi är där i tid. Då har han kokat sin sista potata. Satt sin sista potata heter det. Ja, det var väl givet att den måste sätta dem först innan en kan koka. Oj, hela världen pratar ju om. Jo, jag säger det, det kom
dinosaurierna att innan en kan koka potäterna, säger den ju tvunget att den måste... Tarm ett höster. Alldeles riktigt. Ja, jag vill inte säga emot kungsaurien. Jag anser att det är en av de skarpaste generna som har kommit ifrån Danmike. Vilket inte motsäger att han kan vara hur stor idiot som helst. Nej, lilla Hedvig. Nu säger jag bara be att få petåka en. Du ska inte be om någonting. Nej. För nu är det du som tar och ger dig ner till kriminalen och hämtar ditt pass och kommer hem omedelbart. Är det förstått? Ja, jag menar, jag är redan på går väg. Och Palme, han tar och följer mig. Och se till att kommissarien inte blir intrasslad i någonting där nere. Alldeles riktigt. Lita på mig. Han är redan på väg. Det lovar jag att han får mer ansvar. Ja, men vad gör du på benen då? Skynda på lite. Och glöm inte passet. Det tar jag också på mer ansvar. Förbannade spyrkål. Hälsa från kommissarien och säga att han liksom glömde att lämna väskan. Åh herregud, nu är det han som ger sig iväg. Annars är det nu han som har satt sig sista på tårta. Alldeles riktigt. Skål och välkommen. Tack.
gjorde. Vi får tänka på en sak. Om vi tar i de här flaskorna så får vi fylla på med vatten sen. Så han inte märker något. Är de räknade? Det är klart de är räknade. Du känner dem oljen. Vilka fina möbler han har. Va? Och tavlor. Och titta där! Där är ett helt älghuvud! Nej. Det är ju ett hästahuvud, säger du. Va? Vad står det på den lilla skylten här? Så ung galopphäst, var du fin. Sprang mycket pengar åt oss in. God jul önskar doktor Enbom. Har han diktat det själv, tror du? Det kan ingen tro när han ser. Känner du honom? Ja, jag har fått ett stick utav en. Ett stick? Ja, en spruta. Alltså, en spruta. Vad sa han då? 80 kronor. 80 kronor, det blir det om jag inte alldeles utblåser i huvudet, så blir det där minst 170 varor, du. Jo, du Mildred, jag kan få tänka på en sak om du skulle ta väskorna och pick och packet och gå in med dig i det lilla rummet där och det. Det är gästrummet, ser du. Det är där vi ska ligga och serva. Så ska jag ta och blanda till ett par drinkar till här ute med oss. Upp. Inte den lilla väskan du, där har jag några flaskor morbror David i den, ser du. Nej, det kan vi behöva här ute. Ja. Så. Ja. Säga vad man vill om gammeldansen i parken, men ni kan jumla med göra klipp där ibland. Jaha. Om jag skulle ta och blanda till ett par extraordinära här nu då. Nej. Vi har en hel månad på oss att sänka alkoholhalten i de flaskorna. Det är nog lika bra att jag tar ut dem i ett eget. Olsson! Vad är det? Säcka vrer och mjuka säng de har. Kanske det, säger du det? Ja. I den kan han ligga åt vilket väder så det kan väl kanske. Ja, det ska vi göra. Det ska vi göra, ja. Vi kan gärna vänta lite då. Ja, sen får vi lugna ner sig lite efter resa och så det. I källaren ska jag ha min apparat, precis som våra grannar har såklart. En bar som Gunna London har med psykedeliskt ljus, men jädrar i mig ingen mössfabrik i samma hus. Och prylar till priser, ja så ska vi ha. Men Olsson, men Mildred, säg var ska vi ta? När vi äter oss Mildred ska vi ha det så gött. Vi är video och köper lass och fortsnummet skött. Vi kan sätta ihop och se hulken varje dag. Ja, jösses vad det ska bli bra. En knappa telefon, det ska vi ha. Lektioner ut i golf, det ska vi få. Och lägga ut i källan i ett rum. Och i ett annat, ett solarium. Vi ska ha äkta mattor ifrån källaren till entrén. Och veckorna ska vimla av Andrén och Fulogren. Det svart liter puder, ja så ska vi ha. Men Mildred, men Olsson, säg var ska vi ta? Ja du! Detta är annat än det sketrummet Märta och jag hade i Vendinorm. Märta? Ja, det är min kompis. Är hon snygg eller? Nej, och hemskt långa fötter. Och stor näsa har hon på hemskt otrevligt sätt. Ja. Hon har redan slutpratat om det. Är du säker på att inte Mojen kommer tillbaks? Ja, visst. Jag sa ju att han hade åkt till Kanarierna på en månad. Ja, jag skjutsade ju själv ner. Han inte landvete, vet du. Såg när han gick in i planet och såg när planet löfte. Och han lovade att vi fick vara här en hel månad. Ja, lova. Han sa det att han nu åker jag bort på en måne, sa han. Och jag riktigt såg i ögonen på han, så nu han tänkte så här att du är inte dummare utan du lånar mig i summen när jag har bort det.
Ja, han är helt snäll. Om vi skulle gå ut och titta vid spillbordet lite, min lilla. Om du tar glasen, så tar jag två flaskor. Det finns en hammock där ute, ni kan sitta och gunga emellan. Det är görromantiskt, både grått och gött. Är det både grått och gött. Det var ett förbannat hål de har. Vad säger de? De förföljde oss genom Viskafors i 180 kilometer. De såg de inte när vi svängde till höger vid Funningen och över till Viare. Säg att de blir efter. Det kan det vara som kör så in i helvete. Jag måste vara fort då nu. Killapis har satt upp en spärr över dagen. Ja, den flyger han över. Bra, då är vi på den säkra sidan. De vill ha helikopterspaning också, men det får de inte. Vadå för? Helikoptern var för den som körde 93 på Ulricehamnsvägen. Ja, det är klart. Sånt går ju för. Det var en pest det här. Men här är stålarna. Hur är det, tror du? Bra se. Bra känna. Herregud. Utan väska är det cirka 300 000. 300 000? 100 000 på man! Ge mig bingo! Med dig, mina... Hur kom det sig att du körde just hit ute? Ja, det var ju en sommarkort. Jag var på GET-centralen idag och lämnade in ett litet system. Och då stod mojen där och skulle åka till Kanarieöarna på en månad. Och eftersom jag har varit här på några knäckhalas så det är en trevlig kock så tänkte jag att vi kunde trycka här till den värsta stormen. Ja, det är bra. Åh, herregud vad stålar! Vad ska vi göra med dem? Ja, först ska vi göra med dem på ett säkert ställe. I fall. Ja, man har ju torskat förut. Gör snyggt! Oviktiga småsedlar alltihop det! Ja, nu kan du när småhandlarna på gågatan gå där och se småsluga ut. Vi kommer aldrig mer blanda oss med dem. I väskans guld ska dela, sen kan jag börja spela och öka på min hand med schysst och ärlig handel. Jag kan på ågut liksom en kaxe. Sätta tusen på XS-kaxe som ger ett åt som jag dess ska ha. La-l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 a. Utan den mängden jag klarar gamen och spränger banken, jag har systemet och tropiären har stiftas av. La-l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 a. När jag har fått mina jag ändras av min namn. Jag tror i Dallas. Succé pyramidas. Där mina mål ska. Högre syfte. Jag börjar med ansiktslyftning. Och vad det höjning sen ska jag ha. Där är det jättebra. Till någon tjej var jag stor med charmen. Och blickar in på den rätta farven. Och i lyxlivet och möra. Nu kan jag leva livet, gå upp på grande givet, säga far åt skogen, vad kostar denna krogen? Här kommer killen, berätta svungen. Och alla viskar, där kommer kungen. Upp på mitt bord ska det bara vara. Da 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 da. Och jag ska dansa med skarpa töser. Med skarpa töser och inga kröser. Som vet precis att en karl ska ha. Da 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 da. Du Olga, jag tänkte på en sak du. Vadå? Ja, egentligen så är ju Stuv inte med på den här stöden. Ja, men det var ju han som la upp ritningarna. Och du vet, Stuvas och jag, vi är ju gamla polare. Stuvas inte med längre. Vi kan ju inte råka en liten hamburgare dit upp. Nej, va? Vi skulle göra stöten klockan 5, va? Ja, och så ändrar du det till 4:30. Därför att jag fann det lämpligast, ja. Jo, men det kunde ju inte Stuvas veta. Ja, det är hans huvudvärk. Men du, det var ju han som kom på att vi skulle råna backen i Fristad.
Det kunde väl vilken idiot som helst ha kommit på. Ja, jag vet inte, den här polisstationen ligger ju tvärs över torget. Det är inte en fråga om var snöstationen ligger. Det är fråga om hur snabbt snöstationerna reagerar. I Fristad reagerar de inte alls. Jag tycker i alla fall att stuvan ska ha lite grann av sin. Som, nu ligger han på ett säkert ställe. Spiken tycker att vi ska dela med stuvbiten. Stuvas? Men han var inte med om stöten. Alltså, vi är polare, va? Han la upp stöten, han fixar ju detaljerna. Det var jag som skaffade pistolerna. Jag tycker i alla fall att... Det är om du vill dela med honom, alltså dela dina stolar med honom då. Och mig får han inget. Hur länge ska stanna här förresten? Ja, tills de har börjat intressera sig för felparkerare igen. Det gav skeppet Chippas. Inga hemkorta saker här. Åh! Vad säger herrskapet om en stilla poker? Ja, utan jord, hur då det? Ta det jättelånga. Aldrig i oft. Blanda skiten, sa Stig Larsson, och ändra lagomställningen. Jag tycker i alla fall att vi var taskiga mot Stuvas. Han är för blödig för det här jobbet. Kommer du ihåg hur det var när grabbarna kastade skåpet hos bröderna Magnusson? Ja, vad fan. Han fick ju två rallyen och så la han dit 100 spänn. Jag öppnar på 10 spänn. Ja, jag kilar dit. Ja, han hittar upp då. Kort. Nej, jag är nöjd. Nej, ingen? Nej. Han sitter nöjd. Som Axel Duno i landet. Ge mig 3S på kärringen som köpte margarin. Och jag ska ha ett litet ett, som hon sa, fröken Svensson. Ja, jag betar 100 spänn. För 100 spänn lägger jag mig direkt. Sa fröken Svensson. Du får... 400 till. Det är dagens stötarnas dag, svarte Peter. Ja. 400. Du får 500 till och med. Okej, fram med stålarna då. Ja, men jag har inte så mycket på mig nu. Ja, men du kan la fan inte sitta och blåsa 500 spänn och utav stålar. Har jag kanske inte 100 000 i den där väskan, va? Jo, visst. Ja. Lyssna nu noga på mig, Sviken. Du har 99 000 kvar i väskan. Ja. Jag stöter resten. Du får 99 000 till. 99 000? Ja. Alltså, svarte Peter, stilla poker, sa du. Alltså, jag vill inte råna dig. Den är väl sträng korten då? Kasta de här korten, va? Ja. Lika lite som en moder kastar sitt barn i sjön, grabbe. Du, olja. Ska du köpa in det på hälften? Snacka inte skit, Spiken. Titta eller lägg dig. Lägga mig? Aldrig. Ja, tittar du. Så ska Vela gå så att Rudda gick in på systemet. Jag är ledsen, svarte Peter. Men det var faktiskt du som började. 4S. Haha, titta. 4S. Men jag är ledsen. Men det är fan. Bort med tassarna på stålarna. Vad fan, du kan inte slå 4S, va? Kan inte jag. Vad tycker du att det där ser ut om då? Högsta stretus i hjärte. Högsta stretus i hjärte, just det, ja. Här har du 100 spänn till taxi Hemsviken. Det var trevligt att få samarbeta med dig. Men du, hur i helvete kunde du få högsta streplus? Medfödd begåvning, Spiken. Medfödd begåvning. Vänta, jag sitter ju med hjälpresen på näven, ju. Ja, men stick nu, Spiken. Det är så att du har förlorat någon gång. Svarte Peter, du har bluffat länge nog nu, du. Stoppa ner pistolen, Spiken. Hur var det till exempel när vi skulle plundra Eiser, du? Ja, men vi kom ju för sent, Spiken. Det var redan plundrat av dem själva, ju. Du satt och vräkte det på grannen så jag fick ligga och trycka i ettan på hästgolvet, du. Eller vad säger du, Olga? Jag säger ingenting. Vadå för? Ja, vi ser hur här slutar först. Stoppa vi. Hur var det med spritfabriken vi torrkopplade? Ja, men den exploderar ju. Exploderar? Fan, ingenting kan explodera utan vidare, va? Vad fan, Olga? Du kan explodera utan vidare, du! Men jag sköt inte! Hallå, svart Petter, det där var inte meningen, du! Och vad var svart Petter? Du, jag gick in i panna, du! Kula! Olga, man hjälpte! Jag blev inte desperad, du! Jag sköt inte bollar, Olga! Ta det lugnt, Spiken! Det kan du säga! Svart Petter! Han hör inte längre!
Du, jag tar min del av stålarna och sticker. Du. Sätt dig! Hör på nu, Spiken. Det var jag som skaffade pistolerna. Tror du att jag sätter skarpare till pistoler i händerna på vilka amatörer som helst? Ja, fan, han har ju kilat vidare. Han har inte kilat vidare. Känner du Arnold Ljungberg i djurparken? Nej, jag har klarat mig, du. De lagat händerna på en elefant som hade tandvärk. Därför sköt de honom först. Arnold Ljungberg? Nej, elefanten. Vad är för mening att laga tänderna på en sköten elefant? De sköt honom med en bedövningskula. Fattar du? Elefanten tuffar av ett par timmar och så lagar de tänderna och så vaknar elefanten upp igen. Ja, fixa en låda med sådana bedövningskulor. Så då är han bara bedövad då? Just det. Oh, Olga, då är jag ingen desperad, va? Du, hur länge kommer han att slagga? Ja, elefanten slagga 2 timmar så han vaknar uppe på 4. 4? Då ska vi vara långt härifrån, Olga. Det är bara du och jag delar då, det. Du, vi sticker till Costa Rica, va? Du är inte klok. De kommer bara tro att vi har haft affär med energiverket i Växjö. Nej. Stick och hämta väskan med stöderna nu. Ja, men det var ju han som... Det var fan, har du väsk? Vi får leta, Olga. Tar du andra våning så tar jag källaren. Och kommer ni för att se på det du och väskan här. Nej, Spiken, jag är inte för igår. Vi går tillsammans. Var det lugnt och skönt här, du? Ja, nästan som på en öde ö. Ja, och säkert månsken den var här ute. Ja. Månen den är bra den. Ja. Nu är bättre än solen. Vad menar du med det? Jo, jag menar det att månen den lyser ju på natten när den är mörk. Men solen den lyser ju bara på dagen och då är det ju ljust i alla fall. Åh, oh, du är intelligent, Olsson. Ja, jag var inte riktigt dum. Kyss mig! Kom an bara! Fy sjutton vad jag tycker det är gött att prata varandra en mun på det här viset. Det jag har tänkt på en sak, Olsson. Alltså, det var då? Vi kan ha gett oss innan vi blir tvungna. Ja, vi blir lätt tvungna till det. Pastor Wigner ska viga oss. Wigner? Ja. Det är ju ett frutumer. Ja. Nej. Jag tycker Pastor Sandblom. Varför det? Han är snabbast. Sen ska vi aldrig skiljas. Nej, det behöver inte vara något oroligt för mindre. Det kommer jag aldrig få åt det, förstår du? Vi ska alltid, alltid vara tillsammans, Olsson. Ja. För dig mitt hjärta bankar. Du är mina bankar. Du är med dig bank. Där viskar jag ditt namn. Det kan sägas skämst och lockande. Olsson. Det kan sägas snabbt och pockande. Olsson. Det kan sägas mjukt och puttrande. Olsson. Det kan sägas kallt och huttrande. Olsson. Det kan också sägas härligt men reko. Olsson. Det kan sägas lite lustigt med eko. Olsson. Det kan sägas nästan frågande. Olsson. Det kan sägas efterfrågande. Olsson. Ut i min blick står skrivet. Du är mitt allt i livet. Hos dig jag nått i hand. Så älskar jag ditt namn. Det kan sägas gott och mysande. Det kan sägas i ett mysande. Det kan sägas som en läspande. Det kan sägas i ett gäspande. Och det går att säga när en dig krammar. Eller när en blir så tung så en stammar. Det kan sägas nästan täckande. Den är fördel kan sägas läckande. Åh, Olsson! Tänk du, när det står i tidningen så här. Vigde, Sven Olsson och Mildred Nilsson. Då har jag kommit dit och strävat i många år. Tänk om vi kunde få ett negativ som Mojer har där. Ja, det vore inte ens. Han börjar med 2 tomma händer. Nej. Han börjar med 2 tomflaskor. Ja, Harry Sjögren som börjar med 2 tomma händer. Ja, och nu har han 2000 tomma lägenheter. Ja, just det.
kyss mig. Det är nog bäst att börja kavla upp ändra här lite grann. Det var en sak jag hade tänkt att fråga dig om det. Inte behöver du fråga, Olsson. Du vet att du får ändå. Ja, nu händer inte det, förstår du. Jag tänkte så här, till exempel om du gjorde jag och hade åkt med dig hit ut. Och med dig menar du? Nej, med dig. Du är Olsson och jag är Mildred. Vi är tvärtom då? Ja, just det. Ja. Då skulle jag fråga. Vad ska jag bara göra? Nu är det inte det, Mildred. Alltså om du hade åkt med dig hit ut, va? Mm. Och du satt med dig i soffa här. Med dig menar du? Nej, med dig. Du är ju jag. Ja, visst, ja. Ja, du satt med dig i soffa här och höll om dig så här. Och så, nej. Inte på den sidan, jag är så jumla kille här. Du satt och höll om dig så här och så vred du på huvudet och fick se att det satt en gubbe jämt av dig. Vad skulle du tänka då? Vad ska jag tänka så här? Helskotta nu då? Ja då stämmer det. Är precis vad jag tänkte. Skulle det vara den som jag känner eller? Nej, du blir aldrig av fetan förut. Att du sitta med högst i stretlös i hjärtat på näven. Ja, själv. Och sina frågor, varför sitter där själv? Nej, du får jävla väl långa ner dig. Ja. Det vore nog det enda att göra. Varför sitter du där själv? Jag sätter ju med dig, Olsson, Lelle. Nej, jag pratar inte med dig, Mildred. Han så sitter med högsta stretlös i hjärtat. Han så sitter med den. Ja! Ta och lugna ner dig lite grann här nu. Så ska jag presentera mig. Olsson? Nej, inte det. Nej. Ja, och detta är min fäste med Mildred. Vad kusligt, Olsson. Hallå, farbror. Vakna! De andra har gått. Hur sjutton kan du sitta och somna med högsta streplus i hjärtat på den? Olsson! Åh, fy sjutton, det är han sköter. Han har ett kulhål i pannan. Vad ska vi ta oss till, Olsson? Ja, det är inte mer vi kan göra nu. Ja, vi kan ju hyfsa till det lite grann. Vad kan vi göra? Han ser ju så jumla sytlig ut. Det gäller väl inte att ställa den här fel. Vi måste ju ringa till polisen. Ja, vi måste ringa till polisen. Ja. Är du inte riktigt kloket? Ja. Det är misstänkta för mord, va? Första dag, semesterdagen och allting. Jo, det vore ju jumligt. Jag vet vad vi gör. Nu har han sparkat oss här i alla fall. Vi kan få en liten husvagn för 2000 i vecka. Inte en sån där liten kaninbur för mig alltså. Och miljoner flugor. Ja, men det är bara när vi äter. Annars är de på dasset. Ja, det är klart. Ja, men vi kan i alla fall inte komma härifrån i pen. Det fattar du, va? Ja. Det. Här ligger pistolen, vet du. Åh, fy sjutton, den luktar krutröken. Vi får försöka få undan honom lite först. Ja. Sen får vi se imorgon. Ja. Ja. Vad ska vi gömma, tycker du? Swimmingpoolen! Det var en jumligt bra idé. Ja. Ta den här episoden och så släng bort den. För nu sätter mina fingrar och tryck på den. Och så jag tar hand om den här hjälpstingen här bort. Så. Det var en tung med detta, du. Hjälpa till lite grann här, Mildred. Oj. Detta vore någonting för fickväktarna att ta hand om nu. Det var det kusligaste jag har varit med om. Fortsätter det här så blir det bara vatten i de här flaskorna.
inte. Varför det? Det var inget vatten i den. Det är inte sin börja med, det fanns jag då. Nej. Var ska vi hemma nu då? Ja, just. På vinden, vi får lägga den på vinden någonstans. De var inte där att röra. Utan kom och hjälp er lite grann här. Han är god i som blir, förstår du? Ja, då var vi framme, Bettan. Vad tycker du? Underbart! Du visste att han hade en sån här kåk. Jag visste det. Ja, du vet, jag har ju skrivit mina tre senaste revyer här. Annars är det nog ingen som vet om det. Så det får vi bara viska om. Det får vi bara viska om. Det är en bra refräng, va? Anteckna det, Bettan. Det får vi bara viska om. Ja, det finns många låga torp som fattiga ser ut. Runt om vår stad, men inomhus är obeståndet slut. Det finns det Stopendal och Zorn och Gom och Isfahan. Men som det kommer bara viska upp i denna stan. Till Ullared har LO påvens fans från Lönunont. Reklam helt gratis i Angmas har Göran Karlsson fått. Jag åkte dit, ja jag var en ut i en karavan. Men som det borde vara viska bort i denna stan. Systemet rapporterar att försäljningen gått ner. Har vi blivit nyktrare? Nej, det betyder blott att fler små norska apparater droppar 96 oktan. Men som det borde vara viska bort i denna stan. Dagens knalle far till Österland att handla krut. Det gör han hela dagen med sin när arbetet är slut. Så fyll av sak i handlan gris och blir rotoman. Så... Jag sa att det får vara viska upp i denna stan. Det är skönt att vara här igen, Bettan. Gamla trevliga mojero. Ja. Kan du ha en liten häkel? Nej, tack. Inte? Nej, men en stor. Jaha, det tänker jag. Där. Det är roliga sorter han har här. Ja. Här kommer vi ju få vara helt ostörda, va? Åh, vad skönt. Ja, visst. Då, Pelle, ska vi ta igen vad vi har förlorat. Ja, vi måste arbeta också, detta. Herregud, jag får ju bara låna kåken en månad. Men han är på Kanarieöarna och jagar norskor. Ja, jag skulle få låna kåken om jag skrev lite roligheter om honom i revyn. Men i år blir det inte lätt. Han också att det var i Karlskrona och inte i Borås och den där ubåten gick på grund. Ja, det var ju tråkigt. Ja, men en bra grej har jag i alla fall. Jo, det är så här att det kommer en taxeringsintendent Hansson hem till en kille och så säger han så här. Ja, jag undrar, hur kan ni leva på så här stor fot med villa och bil och swimmingpool när ni deklarerar så låg inkomst? Ja, säger killen, jag lever på arslovad, säger Hansson. Man kan väl inte leva på vadslagning? Jo, säger killen, det går alldeles utmärkt, kan vi slå vad? Vad då om, säger Hansson. Ja, säger killen, vad som helst. Vi kan slå vad, säger killen, 1000 spänn. Att ni kan inte med att slå armarna om halsen på mig och kyssa mig mitt på munnen. Säger Hansson, för 1000 spänn kan jag det. Okej, han kysser killen och så får han sina 1000 spänn och så säger han. Det ser ni, man kan inte leva på vadslagning. Jo, säger killen, det går alldeles utmärkt. Du ser min granne i fönstret tvärs över gatan här med kikare. Jag har stött på 10 000 spänn med honom att dessa kommer en taxeringsinternet hit mellan 12 och 1 idag och kyssa mig med på munnen. Jag kommer att ha en sån toppen. Och så kan du ju skälla på snöröjningen i centrum. Det kan jag inte, det finns ju ingen. Ja, men Eiser och Algots då? Nja, Eiser och Algots, de går ju som följetong i lokalradion. Va? Och Kinnegård och Nylander och Pålsson, det... Jag har aldrig varit något att skratta åt. Nej. Och kulturnämnden är ju bror med Kinnabertil. Vad är det med det då? Ja, men herregud, man skämtar inte med en bror till Kinnabertil. Ja, då har du nog skämtat för sista gången. Men varför kan du inte skriva en fars? Det är lilla folk. Ja, det är klart, det är klart. Om jag bara visste vad det skulle handla om. Mm. Vänta fars. Lite. Det
Det var något som slog mig när jag kom in här. Det är något kusligt med det här rummet. Ja, det är överallt där mojen har möblerat så det... Vänta lite. Jag tror jag har en idé. Den här kåken, kråkslott, Viared, inavel. Nej, spöken! Eller TV! Och Nero Wolf! Jag har det! En deckare, Fälling! Du ska skriva en deckare! Snälla Bettan, jag kan väl inte skriva deckare? Jo då! Och jag måste ha en liten jäkel till! Ja, jag får gå här också nu. Men du, vi får tänka på att vi fyller på med vatten sen så han inte märker någonting i morgon. Ja. Skål upp, vatten upp! Vatten upp! Vatten upp! Det är en bra refräng, Bettan. Va? Botten upp. För att vi ska se Älvsborg först i tabellens topp. Botten upp, botten upp. Va? Nej, Mojen åker till Kanarieholmarna. Ja. En kompis skjutsar honom då till Landvetter. Ja. Du tror inte det var doktor Enbom som skjutsar Mojen till Landvetter? Enbom? Ja. Han är så flygare så han åker i Alingsås när han ska till Åby. Ja, men han är ju snäll. Det var ju han som skrev ut storpillerna åt dig. Storpillerna, ja. De var ju precis värdelösa. Kollegan har stoppat upp dem i häcken. Ja. Nej, nu ska vi se här. En kompis till Mojen tar med sin tjej. Är du med? Ja, men skål. Vi kallar honom Svensson. Vi kallar honom för Olsson. Det finns ingen ordare namn än Olsson. Va? Olsson, ja. Olsson och hans tjej kommer hit. Och när de kommer hit så hittar de ett lik i fåtöljen där. Bra, skål. Skål. Nej förresten. De hittar inte liket med samma. När de sitter i soffan och svärmar en stund. Sen får Olsson syn på liket. Jämligt bra. Va? Det ska jag författa imorgon. De blir dödsförskräckta. De ringer polisen. Va? Nej, det kan de ju inte göra. De är ju här olovandes. De gömmer den mördade. Just det. Sen kommer Nero Wolf. Inte Nero Wolf, Pelle. En vanlig svensk snut. Ja, två stycken förresten. De och parkeringsvakterna är alltid två. Kompetenta munnar och inkompetenta ögon. Men det är ju bra. Det ska vi författa imorgon. Fylla inte till nu. Fylla till, va? Du har druckit lika mycket som jag. Ja, men de hittar alltså en mördare här. Just det. Alltså, en mördare på lördag. För på söndag kan det vara för sent. Och fredag, inte på fredag. Det är en toppidé, Bettan, va? Om jag bara visste hur jag skulle fortsätta. Sånt ger sig av sig självt, ingen fara. Ta med dig väskan nu, Bettan, så går vi upp och byter om. Ja. Nu vet vi har utsikt över stigens färgeri. Skrivmaskinen, Bettan. Limongin! Ja. Banansoda. Det kan gå. Lördar på lördar. Det är på söndag. Vilken flug det är till den där sportbyten, va? Jävla böcker i gamla dockskåpor, det är källande, va? Öppna väskan så jag får se på stålarna. Jajamän. Du behöver inte tjäna kosin på falskspel längre, du. Men det är inte ens. Medge att det ser grant ut med fyra äster. Ja, du har nog spelat din sista poker på en tid. Jajamensan. Jag var stålar, vi kan åka jorden runt, vet du. I varje fall har jag det. Och han där, jag kan undra vad han tänker när han vaknade. Han är försvunnen, Olga, du! Ja, jag har märkt det. Och därför har jag lite bråttom. Ja, men stoppa ner pungan, för fan. Du får inte skjuta det. Tack för hjälpen, stycken. Utan din hjälp hade jag aldrig klarat det här. Ja, men du, jag kan få röka en sista cigarr först, va? Du har ju en i munnen. Men du skjuter inte. Fan, vi får inte mörda varandra, så det...
Vi kan hamna på jävligt tvivlaka ställen om några år sedan du. Se på mordet i Vållevö, det hamnar på Stadsteatern du. Och där, orka. Slaggar du gott natt? Godnatt, Spiken. Får jag ta pengarna och sticka då? Olsson, du får lov att hålla mig i handen hela natten. Ja. Jag är på vägen. Du lov, vi hörde mina blåa ballebosöffar här uppe på vinden, va? Ja. Här ligger han bra, om du tror. Du tror att han går upp och tar en promenad. Ja, jag vänder i alla fall. Jag dragar ju i hela kroppen. Gör du det? Ja. Ja, bra. Du har gillat rytmen som dragar i hela kroppen. Sluta dumheter. Jag har aldrig varit med om så kusligt. Ja, det var jävligt kusligt det var. Vi sticker härifrån Olsson. Så ja, fort vi vaknar imorgon, Betty. Ja, visst det gör vi. Ja, men nu kan vi sova. Ja, visst. Vi tar först i bussen nu. Nu ska du få dig en bra morbror David här för dig. Så sover du gott, morbror. Det har köpt många det som är i denna platta. Ja, det är ganska fritt, morbror. Det är ganska fritt, morbror. Jävlar, hur tog den idioten min väska? Och vänta inte om. Möda, möda. Sönna kan det vara precis. Jag vet precis. Olsson och han tjej gömmer den mördade i en blå ballesoffa på vind. Ja, nu ska vi ut och bada i Mojens pool. Alla vi blir så glada i Mojens pool. Nu ska vi ut och bada och bada nätt. Bettan, vet du att jag får hår över hela kroppen? Det är fullmåne. Konsulinnan bjöd på te och jam och pratade hela tiden. Det så sköt henne med skepparens gardin. Vi skulle ju jobba, inte supa. Alltså lyssna nu Pelle. Olsson och hans tjej gömmer den mördare i en blå ballbussoffa som står på vind. Fattar du? Att i natt ska min skatt få det glatt i denna borg. Sveriges konsul kapten Fredrik Adelborg. Konsulinnan bjöd på te och jam och prata hela tiden. Liket gömdes i en soffa uppe på min. Morgen har kommit tillbaka. Tämta miljögrupper, tar han säkert resa.
Du kan inte neka att komma hit. Kommer inte du omedelbart, Isaksson, så anmäler jag dig för jojo. Ja. Alltså, det är Viarisvägen rätt fram. Ja, och så tar du åt till höger ner mot sjön. Vid mjölkpalla efter sågverket. Ja, Isaksson. Man ska sätta ut marschallet på Gistrappan så att det inte åker fel. Kommer ja, ja. Nu är jag redan på väg. Jag var en del dum Isaksson. Blir det inte han till Svenljunga? Jo då, men det kunde de inte ha honom kvar, förstår du, så han fick komma tillbaka tidigt på oss. Och här blir han kommissarie direkt. Ja, men han kommer snart, Pelle, jag är så rädd. Ja, det är nästan så jag blir nykter, skål. Visst fas, jag skulle sätta ut marschalle på Ginström. Nu är det fint att se prästlagen här ute, kom. Fy fan. Skit också. Det var ju ingen morbror David i den väska. Det var ju bara en massa pengar. Han är lite slarvig med sina pengar, mojen, det måste jag säga. Men det är som han säger, pengar betyder inte allt, brukar han säga. Nej, nej. Nej, det tror sjutton det. Det är inte säkert att den som har 10 miljoner är som är lyckligare än den som bara har 8 miljoner. Vad i helskutet har du lagt till där ute, Mildred? Vad gör du? Vad har du gjort? Ha? Nej, jag tog han inte och pillade på. Och säger du? Ja, det har jag gjort. Ja. Men vad har du gjort då pistolen då? Den slängde jag ut genom fönstret. Är du inte riktigt kloken? Du sitter ju både dina och mina fingeravtryck på den. Ja. Fattar du inte den? Du måste leta upp den, förstår du? Och sänka den i Viarättsjön innan vi sticker i maskinen. Ja! Liket har gått ner och satt sig igen. Och kurs i gästerna. Nej, Mildred, detta är inte liket. Han är bara lik liket. Liket hade streplusch i denna. Han har bara 4 S. Fast det är klart, det är inte så bara förstås. Det är det inte. Men det slår inte streplusch. Vad ska vi ta oss till, Olsson? Ja, vi får försöka få undan denna. Nej, det är ett annat. Vad ska vi gömma då? Han kan få ligga in hos oss i natt. Hon tar vi benen nu så vi får undan här. Kom igen. Det var en lång och lämnade. Ja, det var en liten snäll idiot. Han kom tillbaks med pengarna. Nu gäller det. Mörda. Mörda. Oj. Ja. Nu finns det ingen chans att du missar kåken i alla fall. Jag tänker inte springa omkring här i bikini när polisen kommer. Ja, men kör med topless då så glömmer Isaksson att han ska till Mallorca. Får han se dina ben så ställer han sin cykel där. Ja, då står han i parentes. Jag ser fru ut eller? Gå inte och söva med honom i samma rum. Han är det ofarligaste som finns i det här rummet. I alla fall om ni jämför med mig. Och vem sjutton har sagt att vi ska söva? Nej, lille vän, nu måste jag hepa någonstans och lägga dig. I köket, i skafferiet. Det blir ljudligt bra. Det är turen har pryat som utkostade för den här saksen. Men nu lever så länge. Jag tror att jag ska ta och göra i ordning på riktiga sängbösare. Han har för ta och fösa henne med lite parleda mot. Och så lite angostura. Och så tar vi lite brys upp. Så jag vill ligga här i skafferiet.
Där ligger han ju upplig bra. Du, jag har gjort ju ordning på det. Jag ser inte ut. Ja, stora var den inte. Men du, Mildred, vi kan gå ut och ta ett par till sen i det andra benet innan vi söndrar. Kom nu, det. Nu ska du jubla det på. Polisen kommer precis när de vill. Ja. Nu ser vi presentabla ut. Ja. Bara den ute tas för fulleri. Nej, inte på privat mark. Det kan de inte, då. Nej. Bästa. Jaha, då vi får en visa så vi kan sluta första akten med. Den går så här. I stadsparken det står en gammal och förfallen kok. Om vilket det i många år har varit mycket bråk. Och allmänhetens spalter har varit fyllda alla dagar. Ibland så ska den rivas och ibland ska den vara kvar. Det skulle vara skönt med en liten paus. En liten, liten paus. Det skulle vara härligt ifall de gav oss en liten, liten paus. Och alla skäller alla, de är flera år av skäll. Ty Kalle skäll på Boman, sen har Boman skäll på fält. Och Ullsten har de fält och stackars Thor blir roligt mår. Och börjar han att svara blir han färdig nästa år. Det skulle vara skönt med en liten paus. En liten, liten paus. Det skulle vara härligt ifall de gavs en liten, liten paus. I varje föreställning kommer nästan alltid en passage då folket resa sig och sträcka sina ben. Ensemblen vill ha kaffe, tror du då alla blir matt. Orkestern slumrar till och börjar stilla drömma natt. Det skulle vara skönt.